snälla, snälla döda mig inte. Min arbetsgivare kommer att märka att jag är borta. Och han kommer att... Hej, en ny leverans i klubborhandeln. Vart vill du ha dem? Ja, lägg dem i förrådet tillsammans med de andra. Ja, det verkar också som att lastbilschauffören var ganska misstänksam. Döda honom! Vi kan inte låta någon få reda på vad vi håller på med. Alla snorungar ska få vad de förtjänar. De ska få lida, precis som jag har gjort. En månad framåt enligt Folkhälsomyndigheten. Ännu ett barn har hittat stöd i vad som tros vara det sjätte offret av förgiftade godisklubbor sedan mitten av november. Enligt rikspolischef Anders Svensson finns i nuläget ingen misstänkt för giftmorden på barn. Där man dock poängterar att man även fortsättningsvis gärna tar emot tips från allmänheten. Så till vädret. En kallfront rör sig över Svealand och västra... Tystnad. Jag orkar inte lyssna på det här någon mer. Det är alltid samma ramsa. Bara en massa tragedier. Allt man har ta oss om nu för tiden. Whiskyn är min enda vän. Det enda som håller mig i sällskap. Räkningarna är obetalda och det har varit det för länge. Hyresvärden slänger väl förmodligen ut mig snart. Jag klandrar honom inte. Mitt senaste jobb var ett jävla fiasko. Kunde ville att jag skulle döda hans dotters nya pojkvän av någon anledning jag inte förstod, men jag brydde mig inte så mycket heller. Jag gjorde jobbet, men kunde ville inte betala hela summan som han var skyldig. Vilken jävla pajas. Jag avskyr vintern. Kylen får mig alltid på dåligt humör. Jag får väl tänka på mamma. En skallad döda kropp på sidan av vägen. Men det kanske var för det bästa. Ingen ska behöva att leva ett liv som hon gjorde. Men ingen skulle heller behöva leva utan en mamma, som jag. Är det du som är PJ? Vad är det här för snubbe? Vad vill han mig? Jag är i alla fall redo ifall han skulle försöka sig på något dumt. Okej, lyssna noga. Jag har inte mycket tid. Jag behöver din hjälp. En fruktansvärd komplott är i gärningen och alla stadens barn svävar i stor fara. Den 24 december så kommer en enorm leverans av klubbor att skickas ut till hela stan. Och det är klubborna. Han tänker förgifta klubborna. Vem tänker förgifta klubborna? Stopped into a church, I passed along.